Välkommen till EU-parlamentet i Bryssel och Forum. Länderna på västra Balkan bankar på dörren för att komma med i EU. Men medlemsländerna öppnar inte för tillfället. Under EU-toppmötet i Slovenien nyligen var Balkanländerna inbjudna, men några löften om en framtida anslutning blev det inte. Borde unionen bli större eller är det dags för en mindre gemenskap till och med? En sak är säker, just nu går utvidgningen i snigelfart. Och vad tycker våra EU-parlamentariker om det? Med mig i studion här så har jag Helene Fritzon, Socialdemokraterna, Thomas Tobé, Moderaterna och Charlie Weimers från Sverigedemokraterna. Roligt att ni är här allihop. Först bara om ni får svara ja eller nej. Går utvidgningen för sakta? Helene Fritzon. Jag tycker det är svårt att kommentera tiden. Jag ser positivt på utvidgningen, men jag förstår också att den står still just nu. Är det nja då? Det är ett nja. Ja, Thomas Tobé. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att det är rätt rimligt utifrån de erfarenheter som vi bör dra av utvidgningen och också att vi behöver ställa tuffa krav, i alla fall det är som så att vi ska utvidgas ytterligare. Charlie Weimers? Det går definitivt inte för snabbt. Tvärtom. EU-kommissionen har ju uttalat sig väldigt positivt kring en utvidgning, även fast det går ganska långsamt nu. Vad anser du om deras ton? Ja, EU-kommissionen vill alltid ha mer utvidgning. De har varit pådrivande för en anslutning av Turkiet under lång tid. Och nu klagar de på Europeiska rådet när man vill hålla tillbaka länder på västra Balkan. Så jag är inte förvånad över det tonfallet. Men jag är glad över att medlemsstaterna håller emot det. För att det är också i Sveriges intresse att dessa länder inte släpps in. Thomas Tobé, vad ser du för risker då? För du tyckte inte heller att det gick för långsamt. Jag tycker man ska börja med att säga att Europa är ett framgångsexempel i världen. Alltså det är en klok idé att vi har samlat oss. Det var en klok idé att vi utvidgade oss och fick med Baltikum. Det ligger i Sveriges intresse att vi såklart ska bygga säkerhet i vårt närområde. Att vi kan få en positiv ekonomisk utveckling. Men vi har ju också några lärdomar som vi ska dra. Det är uppenbart att vi till exempel inte har riggat det tillräckligt bra så vi kan ha skydd för rättsstaten till exempel. Vi ser att vi har ganska stora bekymmer just nu både i Ungern och i Polen till exempel. Så jag tycker det finns lite lärdomar att dra. Att är det så att vi ska utvidga oss, då måste det ske med säkerhet för att man respekterar rättsstaten, EUs grundläggande värderingar. Handlar också om den ekonomiska utvecklingen. Så tar vi in länder som är radikalt ekonomiskt svagare än de andra länderna, då skapar det också utmaningar. Helene Fritzon, du sa ändå nja där. Mm. Vad menar du med det då? Det är för att jag tycker att man ska se och sikta mot framtiden. EU har 27 medlemsstater. Europa har 45 länder, lite beroende på hur man räknar. Men 45 länder ligger i Europa. Och det ligger, vi är en väldigt liten kontinent. Och vi är väldigt befolkningstäta. Det betyder att västra Balkan ligger i vårt absoluta närområde. Därför tycker jag att det samarbete vi har på olika sätt är väldigt viktigt. Men självklart, för att man ska kunna ansluta sig som medlem så ska man ju leva upp till alla kriterierna om både demokrati, rättsstat men också om ekonomi. Men är det vettigt att ta in fler länder där? Det är ju fattiga länder också. Det kommer gå mycket bistånd eller bidrag dit och det finns ju korruption och sådär. Men det övergripande uppgiften som EU har är ju att säkra freden och samarbetet i vårt Europa. Och då är det klart att det är viktigt att EU är attraktivt, att man ser upp till Europeiska unionen, att man vill vara medlem. Och därför tycker jag att det här är en väldigt spännande process. Men den får ta tid och tiden avgörs ju ytterst utav ansökarländerna. För är de tillräckligt angelägna om att vara med så måste man också göra jobbet på hemmaplan. Charlie Weimers, hade det varit problem om Island hade ansökt? Nej, Island och Schweiz och länder som bidrar ekonomiskt till Europeiska unionen och som kan säkra sina gränser är naturligtvis mer än välkomna att ansluta sig. Men här har vi att göra med helt andra typer av länder. Sverige kommer precis från en ganska blodig förhandling förra sommaren här i Bryssel som innebär att våra skattebetalare får
skicka iväg 140-150 miljarder till övriga Europa inom ramen för coronafonden. Ska vi då ta in ekonomier där genomsnittslönen per månad ligger på 4 600 kronor? Men är det så farligt så att börja förhandla? För svenska är det så farligt att börja förhandla då? Man kan ju faktiskt om man sätta börjar förhandla paus. Så sänder man ut signalen att inom en inte allt för avlägsen framtid så blir ni medlemmar av EU. Men EU ska bara vara en klubb för rika länder då, eller? Ja, och de här länderna får lov att utveckla sina ekonomier innan de blir på tal för EU-medlemskap. Tittar vi på Albanien som de här två partierna vill skicka miljard på miljard på miljard till, så går alltså hälften av deras resurser för offentliga upphandlingar till rent mygel. De går bort i korruption. Och det är inte acceptabelt enligt vårt sätt att se det, för vi måste utgå ifrån vad som är i Sveriges intresse, svenska skattebetalares intresse. Alltså hade Sverigedemokraterna fått bestämma, då hade vi inte haft någon europeisk union överhuvudtaget. Va? Det har alltid låtit sådär. Va? Det ska aldrig utvecklas eller samarbeta. Och jag tror att man måste se på den här frågan att den är inte så oerhört svart och vit. Det är klart att det är på det sättet att det ligger i EUs intresse att mycket av Västra Balkanländerna inte ska hamna i händerna på Ryssland och Putin. Det är klart att det är ett europeiskt intresse, det är ett svenskt intresse. Vi har stora problem till exempel nu med mycket vapen som forslas in över gränserna som kommer via Västra Balkan. Så det är klart att vi har ett intresse av att ha ett samarbete med dem. Men däremot, jag tror inte att de står nu i ett läge där de kan bli medlemmar i EU. Vi behöver se mycket, mycket mer utveckling. Vi behöver från EU också rigga vår utvidgning mycket bättre än vad vi gjort historiskt. Mm. Vi kan ju se med Sverigedemokraternas resonemang, och det är ju ingen hemlighet att man inte ser något värde i samarbetet i den europeiska unionen. Men med det resonemanget så skulle vi ju direkt behöva tala om för vissa länder som styrs av mycket, mycket auktoritära regimer som Sverigedemokraterna har nära band med, Polen och Ungern, att lämna EU. Inte ens det tycker jag är aktuellt, utan jag ser ju hur värdet är att vi istället jobbar med demokrati, rättsstatens principer, med att säkerställa att alla medlemsstater lever efter de spelregler som vi har i EU. Och det är ju också de kraven vi ställer på ansökarländer. Så att ett starkare EU med mer samarbete och starkare band i hela Europa är en framgångsfaktor när vi ska ta plats i en global värld. Ja, Charlie Weimers, ser du inte den här risken som Thomas Tobé var inne på då, att länderna på Västra Balkan rör sig närmare Ryssland eller möjligtvis Kina då? Att det kan faktiskt vara en säkerhetsproblem för EU? Nej, alltså tittar vi på Albanien som är ett exempel, så har de nyss rustat upp två NATO-flygbaser i sitt land, så att de skulle röra sig särskilt mycket närmare Ryssland är ju helt taget ur luften. Tittar vi på Västra Balkans handelsstruktur så går 69% av dessa länders export till EU. 2,8% går till Ryssland. 1,8 eller 1,9 går till Kina. Så det här är ju en fejkad konflikt. De här länderna hamnar inte i armarna på Ryssland och Kina om de inte får ett EU-medlemskap. Vad vi kan göra däremot det är att utveckla handeln med de här länderna och ha en ärlig dialog med dem och inte lova saker som vi sen inte kan hålla gällande EU-medlemskap. Sen måste jag ju säga det att det finns väldigt stora risker med att släppa in de här länderna. När man som Moderaterna och Socialdemokraterna röstar nej till att Sverige ska få ha egna gränskontroller, samtidigt som man är positiva till att länder som listats av CIA som transitländer för narkotika, trafficking, annan form av smuggling, då ska få tillträde och en motorväg rakt till Sverige. Hur kan ni ta ansvar för det inför svenska väljare som vill ha ett tryggare Sverige? Nej, men det är klart att om man inte ser något värde överhuvudtaget med att vi har ett europeiskt samarbete, utan att man vill sluta sig i varje nation och i varje stat och bara titta på sitt eget, ja, men då har man en sverigedemokratisk hållning. Jag ser ett annat Europa och jag ser ett annat EU än det som Sverigedemokraterna beskriver. Och det är därför de här värdena om demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer behöver stå högst upp på dagordningen och uppenbarligen också på Sverigedemokraternas dagordning. Men vad ska man göra då under tiden då, som man inte förhandlar? Ska man stötta
stötta de här länderna på västra Balkan på något vis? Ja, och det gör man ju. Det här toppmötet som var nu, som diskuterade samarbetet och där man också genomför och riktar bestämda projekt för att stödja utvecklingen i västra Balkan är ju väldigt bra. Det handlar ju om innovationer, investeringar, men också kunskaper om de spelregler som gäller i EU, där vi stärker banden mellan EU och västra Balkan. Sverige som nation har ju en egen strategi för ett 7-årigt samarbete på västra Balkan och ger ju också mycket stöd för detta. Det tycker jag är bra. Alltså jag tror som sagt, som jag sa i inledningen, att ett medlemskap är inte det som ligger framför oss nu. Men däremot så tror jag på samarbete. Jag tror på samarbete med länder som ligger i vårt närområde. Det är viktigt av så många skäl. Det är viktigt för vår säkerhet. Jag tror att det är oerhört naivt att inte se hur Putin har ett intresse av att försöka destabilisera Europa. Det tror jag de allra flesta i övrigt ser. Jag tror de allra flesta också inser att vi behöver samarbete kring migration till exempel. Vi har enorma konsekvenser om vi inte skulle samarbeta med till exempel Turkiet, ett land som vi kan ha mycket starka synpunkter på. Men skulle vi inte ha ett samarbete kring migrationen med Turkiet, då skulle vi se omfattande migrationsströmmar till Europa. Så jag tror att man måste ha en realistisk politik. Som sker nu, finns det inte det som Charlie Weimer säger då, att det hamnar i korruption? Det finns alltid en risk i detta och vi behöver vara stenhårda. Det är på det sättet att man måste hela tiden vara beredd att ställa krav, utvärdera. Jag tycker det gäller på alla politikområden. Det borde gälla för hela EUs biståndspolitik också. Det vill säga att vi ska ställa tuffa krav, för att det finns ett antal värderingar som vi menar är viktiga att försvara, men där vi också ska ställa tuffare krav framåt. Så det finns absolut lärdomar att dra, men jag tror inte på den här linjen att liksom, vi ska helt isolera oss, säga nej till allt samarbete. Vi lever i en väldigt komplex värld där vi är beroende av varandra. Brottsligheten är gränsöverskridande, klimatförändringarna är gränsöverskridande, migrationen är per definition gränsöverskridande. Då måste man också komma ihåg att då behöver vi alltså samarbeta med andra. Charlie Weimers, håller du med om den här beskrivningen att du säger nej till allt samarbete? Nej, då har man ju inte lyssnat på det jag har att säga. Jag är starkt för handelssamarbete med de här länderna och ser exempelvis att EU kan uppmuntra till en större rörelsefrihet på Balkan, få bort komplicerade kontroller mellan gränserna som finns idag. Jag vill däremot att vi ska lära oss av erfarenheten. Rumänien och Bulgarien, deras reformtakt avstannade ju efter EU-medlemskapet. Låt de här länderna reformeras i grunden och ta sen upp en diskussion om framtidens relation med dem. Men det är ett arbete som de själva måste bedriva. Det kan inte vi göra på avstånd från Bryssel. För det vi ser när Bryssel försöker gå in med stora resurser är att de här ländernas korrumperade miljöer påverkar EU mer på plats än vad EU påverkar dem. Ta bara EU-Lex i Kosovo som är en av EUs största satsningar någonsin i närområdet, som har präglats av väldigt mycket korruption. De här satsningarna på de här länderna korruption. Tycker inte du är bra, det har vi hört nu. Mm. Vad tror du till slut här nu då? När får EU ett nytt medlemsland, tror du? Ja, om kommissionen får som de vill så blir det ju omkring 2025, och jag hoppas verkligen att nästa svenska regering ser det svenska intresset i det här och i så fall aktiverar ett folkomröstningslås och låter svenska folket ta ställning till om vi ska utvidga unionen med nya fattiga länder som kommer att innebära skattekronor söderut och ökad aktivitet i den organiserade brottsligheten som kommer till Sverige. Mm, Tomas Tobé, Kroatien var det senaste landet som gick med i EU. När får vi ett nytt medlemsland, tror du? Jag tror definitivt att det kommer dröja längre än till 2025. Det finns ingen av kandidatländerna nu som ligger särskilt nära för att bli medlem. Så att jag tror däremot att det kommer bli länder som kommer avföras från listan, till exempel Turkiet. Helene Fritzson, du får också svara på den där frågan. Mm. EU är ju redan idag en väldigt viktig och betydelsefull institution i en global värld där vi behöver lösa kriser tillsammans. Och jag tror, om jag ska sikta i framtiden, att inom en 10-årsperiod så kommer vi att ha sett fler medlemsstater ansluta sig till EU-samarbetet. Tack så jättemycket och tack för att ni kom hit och diskuterade utvidgning i Forum. Tack. Ja.
Med det så rundar vi av den här diskussionen om EU ska ta in fler medlemsländer eller inte. Det ser alltså ut som att det kommer dröja rätt lång tid innan ännu ett land släpps in i gemenskapen. Tack för att du har tittat, och på återseende säger vi härifrån Bryssel och Forum.